Ja, jag syns knappt här bakom alla växter. För nu är det dags för det gröna och det blommande. Välkommen hit. Det var länge sedan. Ja, det var klart sedan. Ulriksdal slottsträdgårdar, som jag alltid vill säga. Ja, slottsträdgården och Ulriksdal heter det. Men det spelar ingen roll. Det är fint. Men där har ni högsäsong nu. Ja, nu drar det ihop sig. Vi har enormt mycket att göra här. Det går ju fort och folk är sugna. Och det märks tydligt liksom att trädgårdstrenden den bara växer och växer. Och kanske mer stanna hemma nu när det är så hotfullt. Ja, jag tror det. Alltså, det är otäckt att flyga och resa och man vet inte vad som... Nej. Och i sina orostider då brukar man ju vilja umgås med och då, mer med familj och vänner. Och då är det naturligt att man kanske piffar mer och fixar och det som jag tycker är häftigt med det hur du har gjort här i krukor, det är det quick fix lite grann. Ja, det är ju det. Ja, man kan få snabbt en vårkänsla. Ja, och sen just att man blir glad, för det är ju det mycket det handlar om, liksom, att sprida glädje, de här blommiga, härliga vårkrukorna. Du, det som är gemensamt för alla som vi har här framför oss är att de tål det här lite aprilvädret. Ja, de tål lite frost och minusgrader, det är inga problem. Ska vi bara lite snabbt gå igenom? Vad det är. Lökväxter har du. Ja, det är lite olika narcisser här. Va? Mm. Det är mycket pasteller som kommer då. De här lite mer milda tonerna, inte så, så skarpa. En ranunkel, ja. I laxrosen ja, nästan. Ja, det är underbara växter. Va? Och Fiat Megayen som man tycker är så här sommarblomma. Men den är ju tålig som tusan. Det är liksom. Det är som ett ogräs nästan. Den tål lite iskristaller på sig. Va? Mm. Och primulor, det tycker jag, det är en underskattad växt som används alldeles för lite. Och primulan är en slags gullvivesläkting. Ja, och den, ja, det är en gullvive. Och den vet du nu, de är härdiga i rabatten. De blommar tidigt på våren och sådär. Så det man tänker på är snödroppar, det har du inte med, men det är det allra första man ja, ser. Men det är ju det som sprider sig lite vilt sådär och oftast finns. Det här är ju... Den här har jag på min balkong, den har överlevt vinsten. En julros. En julros. Ja, fantastiska. Det finns ju så många sorter och färger. Som är tåliga och, liksom, och de gillar ju liksom när det är någon buske som växer över dem sen på säsongen så att det, den får skugga utan den vill ha mycket ljus tidigt på våren då. Så. Om man börjar så här, för oss som bor i lägenhet så är det här häftigt med krukor. Jag har ju på grund av dig fått såna här lådor som är så djupa, det kan jag ju tipsa om. Ja, just det. Så vi har planterat du och jag perenner faktiskt som fortfarande lever, jag tror det är 4 år sedan. Och lådorna håller fortfarande, och lådorna jag skruvar ihop dem där. Ja, det var fantastiskt. Men det som är intressant här är ju att det här kan man ju sätta ut i rabatterna sen. Ja visst, det är bara att flytta ut det sen när man är ledsna på krukan och vill ha något annat. Liksom och så där. Och det är... Vilka är perenner av de här då? Ja, det är i stort sett allihopa. Som kommer tillbaka år. Som kommer tillbaka år till år. Vet du. Så att det... Bredvid här har du också buskar. Som ju, är det sånt man planterar egentligen på hösten? Ja, nej, utan det är ju planteringstiden nu. Nu går det att gräva i jorden. Det, va? Och det kan ju vara kul om man vill ha något som blommar tidigt. Va? Då kan man ju välja den här japansk gaffelolvon till exempelvis. Va? Den får de här blommorna och den blommar ju nu. Va? Just det är bland det tidigaste. Ofta så man tycker att det är svårt. Det finns ju ett enormt sortiment. Och då är ett tips att åka till sin handelsträdgård med frekvent. Och så väljer det. Ja, men nu vill jag ha lite färg. Och så åker man dit. För det finns så många härliga såna här överraskningar som blir helt fantastiska sen. Det här kunde jag har det här på landet. Det är en stor, jättestor ja, den blir ju ordentligt stor. Ja. Och det här, vad är det här då? Det är en rönsbrea. Det är också det här fina bladverket och så vidare. Här kan man ju se att den har frusit lite i topparna och sådär. Men det gör ingenting? Nej, det gör ingenting. Gamla blomställningar då. Så det här är ju bara att klippa bort. Och det här är ju så fint också med den här färgen. Gyllenlack. Men det är de där pastellerna, lite milda tonerna, inte så skrikigt där. Den där är ju kraftigt orange. Va? Här har vi någonting också. Vad är det? Rododendron här. Titta på det här bladverket. Titta under här. Va? Det ser så fint med det här röda. Ja, just det. Det är väl en av de stora trenderna som kommer. Det är att man blandar liksom vintergrönt med buskar, med perenner i rabatten. Så att man får det så får du texturen över vintern då. Liksom att det rör sig och böljar. Va? Men sen så har du ju färg hela tiden. Och det händer någonting hela tiden i rabatterna. Ja, det här är ju fantastiskt när man börjar gå närmare och titta på naturens verk. Du, vi ska låta det här stå kvar. Och vi ska titta på trädgårdsböcker som du ska få dissa och höja. Och så ska vi låta det här stå kvar också.